här dräkten får representera 1500-talet. Den är ifrån operan Maria Stuarda och kostymtecknaren Karin Erskine har ritat den. Det var sångerskan Ingrid Tobiasson som bar den som Elisabeth den första. Stilen, siluetten är oerhört monumental. Ser du på en byggnad ifrån den här tiden, 1580-tal, så är den oerhört fyrkantig och pompös kan man säga. Den är uppbyggd med det styvade livet, som man styvar upp med valben och rotting. Det är ju ett mode som kommer in i Italien under ungrenässansen och håller i sig till mitten av 1900-talet. Det är en stor styvkjol, en vertugal som är uppbyggd med rottingringar. Det är också en stoppning som ligger under. Att klä sig i en sån här dräkt på den tiden tog flera timmar. Idag på scenen så har vi speciella knep så att det går att klä sig i den här dräkten på relativt kort tid. Materialet är brokad. Brokad var modernt, sammet var modernt. Och klara färger, rött, svart, vitt, var drottning Elisabeth vet man väldigt intresserad av. Pärlor var också oerhört modernt. Man ser många porträtt som Elisabeth den första har, där pärlraderna kan vara upp till 20-30 stycken och räcka ända ner till knäna. En stor stärkt krage, och den var så hårdstärkt så här kunde man nåla på juveler, rosor. Det finns till och med porträtt där det är små smultronplanter fast nålade. Den obligatoriska solfjädern. Dubbla ärmar, dubbla kjolar tyder på en stor rikedom och en prakt.